There's an enemy on the loose. New creature data. I have a quad level on the door. Hey, hey. Wait, kom bort från mig, jag vill inte bli parasiten. Jag är tillbaka. Det är en hund innan jag måste ha käften. Det är himmel ta honom därifrån. Ta spaden, det är alldeles så skit. Nej. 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 Vi kan ju stå här ute, då klarar vi oss. Ja. Ah! Jag kan landa in där. Vem fan satte den jävla... Ah! Ah! Nej, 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 nej! Det där är inte landa in, det där är inte bara landa in, det där är inte för... Räckligt problem, räckligt problem. Vi drar på... Jag tror inte. Jo. Ja. Jasper. Det är en kackalack. Aj aj aj. Aj aj. Suck bitch. Aj aj aj.